Det som inte fick hända har hänt. Vi har samsovit. Jag och Ivy har samsovit. Och jag har sagt det sen hon kom ut så här. Jag vill inte ha henne i samma säng för då är jag rädd för allt som kan hända. Men i natt så hände det. Och jag kan säga så här, det är ju så mysigt. Alltså jag är så kär i henne, jag är så himla kär i henne. Men det resulterade ju i att jag har ju istället inte sovit. För att jag har ju liksom inte vågat sova. Utan jag somnade till en gång och sen var jag såhär, nej jag kan inte sova, jag måste kolla så att hon andas och att hon inte ligger så här med näsan eller... Ja, nej men alltså man blir så nervös. Men vi har samsovit vilket resulterar i att jag har inte sovit. Så jag känner bara välkommen till en ny jävla vlogg. Välkommen till ännu en sömnlös jävla vlogg. Välkommen till ännu en sömnlös jävla dag. Och välkommen till det mammalivet. Så börjar jag känna faktiskt. Välkommen till det här mammalivet alla pratar om. Ja precis. Vet du vad vi gör? Innan vi börjar prata mer om det här så behöver jag frukost. Så lilla Ivy sitter i babysitten i köket. John är i köket. Vi ska börja göra lite frukost och det gör vi. Det blir macka, ägg, yoghurt och godheter. Så let's start this fucking day. Tired as fuck. Japp, nu kör vi. Min frukost är färdig, du har inte börjat på det. Nej, du började först, jag lekte med Ivy. Och då tycker John att jag ska ut, då säger han att jag lägger en pik. Han bara, aha, du gjorde bara frukost till dig själv. Det här, hur känns det här? Jag ska sitta här och kolla på det. Exakt så, nu går jag och köper min frukost som du bara ger till dig själv. Det är inte van. Vet du vad? Inte ett enda krav vill jag ha på mig idag. Har du förstått nu att vi är föräldrar, vill jag bara fråga. Jo, det har jag. Så du tänker inte att någon ska komma och hämta Ivy snart? Nej. Varför skulle någon kunna hämta här? Men jag har ju känt så jättelänge för att jag inte tänkt att vi är föräldrar. Jaha. Varför skulle någon hämta Ivy? Hej älskling! Kill. Jag kan gunga dig lite. Så! Älskling. Alltså en grej jag måste säga med min älskade dotter, det är att det är som att hon har fått för vana att sitta och suga lite på händerna. För att även om vi har legat och ammat i så här 40 minuter, hon är mätt och det är, ja, och det kommer mjölk. För det är kanske många som tänker att hon kanske inte får i sig tillräckligt. Hon ökar i vikt jättefint, hon har till och med gått upp mer än vad kurvan liksom visar. Så att hon får i sig tillräckligt, hon får i sig tillräckligt med mat och allt det här. Men det är som att hon ändå har en vana att sätta handen, eller suga lite på handen. Men det är därför vi har provat lite med napp nu. Och hon brukar ju ta den nu älskling. Det finns en napp som Ivy tar, jag ska visa den är grotesk. Alltså det finns så mycket fina nappar och allting. Men den enda nappen hon tar, det är den här. Det är den. Alltså och den är så ful. Men det är den enda som hon godkänner. Så jag ska försöka trycka in den nu, ska vi se hur det går. Vänta. Nej, nu vill du inte. Kolla nu. Nej, nu går det inte älskling. Så då. Okej hörni, den här delen är tillsammans med Nordic Feel. Och jag är så glad över det här samarbetet. För det finns ingen fråga jag får så mycket som snälla Klara, du måste prata mer om hudvård. And here I am. Och jag kommer prata bara om just hudvård nu. Men innan jag går in på de här fantastiska produkterna som står framför mig så vill jag bara dela med om min kod. Och koden är 20 Klara. Just nu får ni 20% rabatt på all hudvård hos Nordic Feel. Inte på nedsatta varor eller på deals, men annars har ni 20% på all hudvård. Det här är så sjukt. Och den här koden gäller nu till den 3 juli, så jag säger bara passa på. Unna er någonting, och sitter du här nu som pojkvän eller flickvän till din partner, så unna dem någonting, för att nu får ni 20% rabatt. Och Nordic Feel har så mycket bra hudvård. Och den första produkten jag vill prata om, det är den här. Det här är en rengöringsolja och jag kan säga att den här produkten har jag haft i många år. Och det är en rengöringsolja från Claire's. Och det den här gör, jag vill faktiskt säga det redan nu, att ni som inte är insatta i det här K-beauty,
Det är liksom koreansk hudvård. Och det de har som inte riktigt vi har tagit efter riktigt här i Sverige, det är ju alla de här stegen för att få den här glashuden som de kallar det. Men som vi också kallar för det här glowiga, lystriga och fräscha och friska huden helt enkelt. Men det första de gör i sin hudvårdsrutin och det första jag gör i min hudvårdsrutin, det är just att rengöra ansiktet med en rengöringsolja. Och vad är det liksom oljerengöringen gör innan den vanliga rengöringen? Jo, det är så att den här smälter bort din makeup. Den smälter bort orenheter. Och har ni till exempel mycket ögonmakeup eller foundation, alltså tar ni den här, alltså den smälter bort sminket på ett skonsamt och ett milt sätt. Så att din hud känns inte stram, den känns inte torr. Den här är otrolig, alltså jag pratar från botten av mitt hjärta verkligen alltså. Den här är otrolig just på det. Att den liksom verkligen bara är skonsam mot huden och det känns verkligen att den är skonsam mot huden. Den gör det inte torr och den är nästan bara skön att smeta på. Och den här kan ni egentligen lägga direkt på torr hud. Jag brukar fukta huden lite för jag tycker det är ganska skönt. Och sen bara ta oljan och bara liksom rengöra. Den här är 10 poäng. Och när vi ändå pratar om Klairs så har jag valt ut en annan produkt som jag också vill visa er från samma märke och det är den här. Det är en toner som också är från samma märke, Klairs, precis som jag sa. Och det här är alltså en fukttoner. Och den här är fri från parfym, så är ni känsliga mot det så är den här perfekt. Och det här är ju verkligen bara en produkt som ni ska liksom hälla i handflatan, klappa in i huden och liksom låt det sjunka in. Så när ni väl har rengjort, först med rengöringsolja, sen med den andra rengöringen och det är liksom en vanlig rengöring som fortfarande är skonsam. Sen kommer liksom steget för toner. Och då liksom ni klappar in den här fukten i huden för att huden ska kunna suga upp all fukt och verkligen ta vara på det innan ni lägger nästa steg. Sen om ni inte hinner vänta på att den här ska torkas in eller vad man säger, då är det helt okej för fukt binder fukt. Och sen över till serum. Och då har jag valt ett serum som är från Dermacetic. Och Dermacetic har ju väldigt aktiva produkter. Och det här är faktiskt ett retinolserum. Och retinolserum jobbar ju på ålderstecken. De jobbar med liksom att förnya hudens hudceller eller vad man säger. För att du hela tiden ska ha en ny fräsch hud och inte de här döda hudcellerna som ger den här glåmiga resultatet. Och den här finns även i starkare retinol. Nu är det här bara 0,5. Om ni inte har använt mycket retinol innan så börja lite lågt, vän in dem. Så börja kanske 1-2 dagar i veckan för att se hur din hud reagerar innan du kan börja lägga den varje dag. Och när det kommer till retinol så är det produkter du använder på kvällen. Inte när du ska vara ute i solen utan på kvällen. Och då har jag liksom valt att använda det. Till dagen så brukar jag faktiskt använda det här, också från Dermacetic. Och den heter C25 Cream. Och det är ett C-vitaminserum som verkligen boostar huden, ger en fukt, återfuktar. Och det är ett perfekt serum för att ha på dagen. Och det som också är med C-vitamin, det är att de skyddar mot så orenheter, föroreningar i luften. Så de lägger sig liksom nästan som en hinna som ska skydda din hud från skitet som finns där ute. Men det är verkligen ett perfekt serum att ha på dagen, så det tänkte jag lägga nu. Och just C-vitaminserum, det går jättebra även att använda på sommaren, så att ni vet det. Men inga retinolprodukter på dagen, det är bara kväll liksom, när ni inte utsätts för sol eller liksom, för stark sol helt enkelt. Efter serum så går vi över till nästa produkt och det är ögonkräm. Och den här gången har jag valt en ögonkräm från Clarins. Och den heter Total Eye Lift och det låter väl helt perfekt. Det är en väldigt enkel ögonkräm som passar de flesta. Återfuktar och är mild och skonsam för området just runt ögonen. På det här området är så mycket tunnare och så mycket liksom skörare, just huden runt ögonen. Så var noga med att verkligen ha en bra ögonkräm som återfuktar och som är mild för området. Och den här krämen är väldigt skön. Den är väldigt mjuk och skön konsistens på, så den känns väldigt svalkande och skön att ha på sig. Och sen har jag valt en nattkräm. När jag säger nattkräm så vill jag också säga att det här är inte heller en kräm du kan ha varje kväll. Men det är en nattkräm från Dermacetic och även dagkrämen jag har valt att visa nu är också från Dermacetic. Nattkrämen heter Turnover och det här är liksom en kräm du ska ha någon gång då och då. Jag brukar ha den typ en gång i veckan. Jag kan säga så här, den här är väldigt stark, så det här är också en produkt ni måste vänja er hud med. För den här produkten är monster. Och den här jobbar verkligen så här på linjer, på rynkor, men på ålderstecken. Och när jag säger liksom 1-2 gånger i veckan, det är för att den är verkligen så stark. Och när ni väl har lagt den här och använt den ett tag så kan ni märka att huden kanske börjar fjälla lite.
För den tar bort döda hudceller, den vill hela tiden förnya huden så att den producerar mer och bara håller sig fräsch hela tiden. Men som sagt, ni kan också uppleva att ni blir ganska röda av den, så var försiktiga i början. Men det här är verkligen en produkt som gör magi för din hud. Så jag brukar se snarare den här som ett treatment liksom. Alltså verkligen att bara ha den 1-2 gånger i veckan. Men vän in huden. Vissa gånger har jag haft den som en kur. Att jag har den typ 4 gånger varje kväll. Och sen liksom låt huden vila emellan. För att sen pilar du och huden liksom ramlar av lite. För att den här gör verkligen, nej men alltså den här är otrolig. Så Turnover heter den, och den är verkligen en kräm som mjukgör men som också exfolierar, som jobbar på ålderstecken, som jobbar på linjer, och den gör verkligen stor skillnad. Men var bara lite försiktiga i början innan ni vänjer in den. Men det är absolut en kvällskräm som ni kan ha varje dag. Och från Turnover till dagkrämen som jag verkligen älskar. Och det är den här, och den är också från Dermacetic. K-Cetic heter den, och det är en post treatment cream. Och det är egentligen en kräm som till exempel har ni gjort mycket kemiska peelingar, ni kanske har använt mycket av Turnover, eran hud känns svullen, den kanske är rodnad, alltså röd, ni kan ha akne, alltså huden kan vara irriterad och den behöver lugna sig, den behöver milt, liksom, den behöver skyddas med en bra kräm, och då är verkligen den här magi. Den här krämen har också SPF 50, så jag tycker den här är perfekt att ha nu på sommaren. Och den är nästan lite brun när den kommer ut, jag ska visa er. Så jag vet inte om ni ser det, men den är liksom nästan lite krämfärgad. Och när man lägger på den här så kan man ibland nästan uppleva att det läggs som ett filter. För den jämnar verkligen ut din hudton, och som sagt, är ni lite röda och irriterade i huden, gör den här perfekt. Till exempel har ni lite akne, är huden stressad, rodnad, svullnad, då hjälper den här till att det ändå ser liksom lugnare ut, och den gör din hud lugn. Den är liksom snäll mot huden och den lägger på som ett litet filter som jag precis sa. Och det är också så bra att den har SPF 50. Alltså jag älskar den här krämen, jag har haft den så länge, och den är lite tjockare i konsistensen, men den lägger sig verkligen i huden, och liksom man känner att den lägger sig som ett litet lager för att skydda huden. Den är jättenice. Och sen, för att inte det här ska dra ut för mycket på tiden, så vill jag också bara ta upp en annan produkt som jag pratat väldigt mycket om, och det är Mesomask. Det här är ju en mask som jag brukar lägga på huden på morgonen, och den är från Filorga. Det är min absoluta favoritmask, kan jag säga. Jag älskar den här. Det här är en produkt som verkligen återfuktar, ger huden lyster, ger huden glow, och den är liksom en quick fix, men också det är en otrolig produkt. Alltså jag har haft den här i flera år, och jag absolut dör för den här. Den lägger ju som en vit liksom mask vid hela ansiktet. Jag brukar på den ungefär 20 minuter. Och när man tvättar av sig den, man är så återfuktad och så härlig i huden att den är otrolig. Verkligen. Men det här är verkligen en mask som jag lägger dagtid. Sen finns det en till mask som jag gärna vill prata om också, och det är den här. Och den är från Oskia. Den är lite mer av naturliga ingredienser. Och det här är en mask som jag tycker luktar otroligt. Alltså den doftar spa. Men det ni ska göra den här för att aktivera den här masken, det är också när ni lägger den på, så måste ni liksom massera in den lite så att den blir liksom vit typ. Och det är då de här aktiva ingredienserna kommer och jobbar på din hud. Och som sagt, doften på den här är magisk. Det här är verkligen 2 produkter som jag brukar använda som dagmasker. Jag tycker att de är helt otroliga, och de jobbar lite på samma sätt. Just att det här, liksom, de vill brightening, de vill lystra, de vill glowa, de vill återfukta. Nej, men de är 10 poäng. Och mina 2 sista produkter som jag pratar om, de är från Clarins. Och det är den här body lotion tillsammans med den här fantastiska, otroliga oljan som min graviditet aldrig hade klarat sig utan. Jag kan säga så här, den här doften har jag blivit beroende av. På tal om att något doftar spa, den här doftar spa. Och jag vet inte hur många frågor jag har fått från er och bara, vad är det för olja du använder som du pratar om som luktar spa? Det är den här, den är helt fucking amazing. Jag kan säga så här, en kombination som är oslagbar om du får torra ben eller torr hud, vare sig det är vinter, vare sig det är sommar, så är de här 2 otroliga tillsammans. Jag brukar ta en liten klick i handen, så, och sen en liten dos av den här oljan. Och sen smörja in det. Och sen smörja in hela huden. Eller lägga först den över hela kroppen och sen liksom packar jag in den här fukten med oljan över. Så jag kan säga så här, det är en otrolig kombination. Vet ni vad, det här var allt från mig och Nordic Feel den här gången. Så kul att få dela med mig av lite hudvårdstips och hudvårdsmärken som jag tycker är helt otroliga. Och glöm nu inte min kod 20klara för 20% rabatt
på all hudvård hos Nordic Feel. Och den här koden gäller nu till den 3 juli. Och är det något problem med koden eller någonting, gå ner i min beskrivning för där står allting. För till exempel den gäller inte på nedsatta varor och den gäller inte på deals. Men annars har ni alltså 20% på all hudvård hos Nordic Feel. Nej men det här är så bra. Vet ni vad? Happy shopping! Nu jäklar är det sommar och nu ska vi. Vloggen fortsätter. Jag har precis mött upp Humlan. Humlan är tillbaka i vloggen. Ja men ni ser ju. Underbart. Även kallad Nanny hemma hos oss. Hon älskar ju bebisar så att hon hjälper till som fan. Och vi hade bestämt att bara, men vi går en promenad när du kommer. Vi går ut på den här promenaden och bara, det börjar regna. Och Humlan bara, men har du regnskydd till vagnen? Jag bara, nej, men jag har solskydd. Så att vi ska nog bara gå lite här omkring. För sen ska vi möta upp Johns kusin Kevin och äta lunch med honom, hans tjej Natalia och sen John kommer också. Så vi ska äta lite på Mahalo. Om det är öppet på söndag på Mahalo, är det öppet? Vi får kolla. Ja, skitsamma. Men så vi får se vart vi hamnar nu. För nu börjar det verkligen regna. Och här går jag i en t-shirt. Mitt barn utan regnskydd. Och ja, vi får helt enkelt se vart vi hamnar. Vloggen fortsätter som sagt. Och efter det här ska Humlan och jag hem. Rensa hemma. Ja men vet ni vad, det kommer bli en underbar jävla dag. Vill du se på underverket Humlan? Ja, jo gärna. Det är det enda jag har gjort senaste timmen. Bortsett från den brutala nappen. Men förutom det Humlan. Nej men alltså hon är så jävla söt. Alltså hon är så söt. Jag är kär i den här lilla tjejen. Nej men alltså jag med Humlan. Alltså jag är ju sjukligt besatt om man men säger trodde du ärligt talat att det skulle bli så här? Nej, jag har ju blivit den här psykopaten. Ja, du är en psykopat mamma. Alltså jag har ju verkligen blivit den här du vet som bara kan sitta och glo på mitt barn och aldrig tröttna. Och De säger ju det. Nej men och jag är rädd för mig själv att så här, du vet jag blir så nöjd när jag får den att somna. Och så fort de somnar känner jag så här, nej men ni vaknar. Ja. Och igår så var jag ju med dig och Sonja. Ja. Och Sonja hade suttit med henne typ en timme då. Då var jag så här, ge mitt barn, jag saknar henne jättemycket nu. Alltså jag vill bara påminna dig, kommer du ihåg när vi satt och snackade skit om folk för att de var så himla såhär, okej jag saknar mitt barn så fort den har somnat. Men alltså jag köper det, rakt av. Nu är du den. Nej men alltså jag är den och jag är så besatt. Och vi alltså, förstår ju varför. Nej men jag kan också känna så här, vet du vad som allt har fått en annan mening Humlan. John, slängde i bäcken. Det är den här jag bryr mig om. She is now number one. Nej men alltså 100%. Och du, alltså det klär dig. Ja eller hur? Något fruktansvärt bra. Jag vet inte hur vacker jag är just nu. Men, jo. Men förutom det. Nyförlöst, fräschare än någonsin. Det vet jag inte. Jo, men, faktiskt. Nej men det klär mig faktiskt. Jag håller med. Ja, det klär dig jävligt. Det trodde jag inte. Jag ska väl säga att jag känner så här, nej. Men det är ju för att jag är tonåring. Ja, det är nog det. Men det är ju det som är grejen fortfarande. Att du började morgonen med lite godis liksom. Ja men om folk som tänker så här du vet. Att ja men du vet man måste vara vuxen när man ska ha barn. Ja. Alltså jag är ju själv ett barn. Ja, jo. Det är ju det. Nej men vi vill ju aldrig bli vuxna. Det är det som är grejen. Nej men det är det som är grejen. Men jag har ju börjat inse nu att är det så här våra föräldrar också har känt. Att typ när de har skällt på oss och bara så här. Humlan du måste komma hem klockan 22.00. Det är senast och de bara säger jag skiter i det om du kommer hem 12. Men det är bara en princip nu. Bara för att jag har sagt att du ska så måste jag hålla det typ. Det är ju typ så. Ja. Förstår du? Men jag tror också att vi är väldigt... Jag känner, alltså jag vet inte vad ni tycker som följer oss. Tänkte jag, Klara. Ja, men de tänker ju att det är barnsliga. Ja men vi är ju väldigt unga för vår ålder. Tror du inte det? Ja eller är vi de här nu trashen. Som du vet så här, tänker att vi är 20 och folk tittar på oss och bara så här, när ska de växa upp? De är inte 20 längre. Men vet du vad, jag är helt okej med det. Jag är gärna trash. Ja. Jag älskar trash. Ja men jag är gärna det. Jag är gärna den trash. som så här, leker att jag är 20 fast jag nu är 33. Men det är också så här, du vet när jag går och kör med barnvagnen. Alltså ärligt talat, när jag går och kör med barnvagnen. Då tänker jag ibland så här. Det är ett jävla skämt för fan. Ja. Det är ett barn som är ute med ett barn. En blind som leder en jag blind. Tänker fortfarande så här, när ska vi lämna tillbaka det här barnet? Så känner jag verkligen, så som du säger. Jag är så här, men nu har ni lånat färdigt, nu är det dags att lämna tillbaka. Nu har vi lekt färdigt barnet. Så känns det. Nu har vi lekt färdigt, leken är slut. Ja, verkligen. Ja, herregud. Men nu ska vi försöka gå lite där. Jag tycker ändå det har slutat regna lite. Ja, faktiskt. Jag vill bara säga, det här är nybliven mamma-syndrom då. Vi har glömt regnskyddet. Jag har redan sagt det. Ja. Men hon håller sig ändå ganska stadig. Torr so far. Ja. Herregud. Och jag ska också visa i den här vloggen hur jag bäddar i den här vagnen. För det är så många av er som har frågat sig, hur bäddar du för det ser så mysigt ut? Ja men det är ju så gosigt. Nej men det är så gosigt. Så jag ska visa allting. Jag tänker att vi går igenom allt sen när vi kommer hem. Men först nu, lunch på Mahalo. Om det är öppet. Innan vi går till Mahalo så har jag ett mission. Det är att köpa några nya trosor. För att just nu har jag några trosor som är från det här märket. Och jag har älskat dem. Älskat dem nu efter förlossningen. Jag tyckte att de har varit så bra. Men de sitter väldigt tight liksom. Om själva fiffi snippan som man nu säger när man har barn. Så att jag vill gå och köpa typ så här riktiga mammatrosor i bomull. Ska vi gå till Åhléns och kolla det då innan vi går till Mahalo?
Det känns som något man kanske inte heller pratar om så mycket. Så här, hur bekvämt är det att ha massa typ ett. Men det går inte att ha string när man har binder och sånt. Exakt. Nu. För det kanske ni också undrar, eller det kanske ni inte undrar alls, men jag svarar på det. Jag blöder faktiskt inte mycket längre, utan nu är det mer det här avslaget. Så jag behöver fortfarande bindor på mig. Så jag behöver ett par bra bomullstrosor som man kan ha med bindorna. Jaha, vad är det? Så var det själva fan. Vadå själva fan? Men vad är klockan då? Men du öppnar säkert inte Åhléns heller innan 12. Nu ringer klockan, då är vi klockan 12. Ja, 5 minuter. Ja. Ja, men nu frågar vi någon. Nej, vi går och kollar. Vi frågar någon, var är bomullstrosorna? Jo, nu frågar jag. Strumpor också. Ursäkta, underkläder. Humlan, kolla. Jag har hämtat hjälp här. Jag vill ha riktiga jävla bomullstrosor. Om du tänker sexigt och sen tänker motsatsen. Hjälp. Det är jag. Men typ såna här, Humlan. Men Humlan, ärligt talat. De här är ju lite såna som... Men är det här bra kvalitet, tänkte jag säga. Vill man ha bomull, Humlan? Andas den då? Ja. Men det kanske är svarta, så behöver man inte tvätta dem varje dag. Nej, jag skämtar, Humlan. Oj, vilken skönt material. Oj, oj, oj. Det var inte kul längre med mamma med trosorna. Så älskling. Du luktar sjuk i munnen. Du vet när man luktar sjuk. Du vet att man känner så här att du luktar. Om du googlar feber, alltså googlar du sjuk och baciller. Det är vad du luktar i din mun just nu. Vad snällt av dig. Ja, men det var ungefär så. Ja, men vi ska snart äta. Så jag hoppas sjukdomen försvinner då, för det där var pesten där inne. Fy fan. Humlan, jag måste bara säga en grej. Inflationen är ändå påtaglig. Vet du vad det här kostade? Nej. 701 kronor. 2 par trosor och 1 par strumpor. Eller ett 7-pack strumpor. Ja, det är väldigt sjukt. 701 kronor, nästan 1000 kronor. Ja, det är fan. Var det inte sjukt? Jo. Jag trodde det skulle kosta typ 300 spänn. Ja, fast då är det ju inte med. Då har du bott under en sten. Vad har du lurat in mig på? Det här borde man ju få bidrag på efter förlossningen. Trosor? Ja, faktiskt. Herregud. Det är dyrt att bli mamma. Ja, nej, nu går vi mot Mahalo för lunch. Det enda jag stör mig på Mahalo, det är att allt är fake. Att det är veganskt. Vet du vad som provocerar mig? Att jag beställer pannkakor också. Vegansk grädde. Man bara, ge mig vanlig eller kokosgrädde kan vara gott. Smakar choklad. Ja, men alltså det är ju äkta choklad, antar jag, för det är inget kött i det. Jag gillar inte choklad. Men det är ju inget smör eller såna här goda saker. Inga mejeriprodukter. Nej. Jag älskar ju såna här fake-saker. Får jag smaka? Va? Ja, men du älskar ju allt som är fake. Det är för att du är en fake bitch. Kan ni backa upp mig här? Kan ni backa upp mig här? Eller hur? Visst är hon en fake bitch? Fake bitch. Men grejen är så här. Fake ass bitch. Don't be looking at me, fake ass bitch. John. John, säg något igen. Fake looking ass bitch. Då blir det ingen städning av garderoben idag. Städning och garderoben. Då får du ha det så skräpigt. Jag vet inte vad ditt försök är. Det är fake städ. Fake städ. Alltså jävla orre. Hörru du, kan jag få säga en sak nu? Ja. Det här kan man Om du inte säger något jämföra. äkta. Jävla idiot. AliExpress. Nej, men jag ska komma ihåg det här, John. Jag ska komma ihåg det här. I will remember this. Gud, det blir så stelt här nu. Man kan hamna lite mitt emellan här. Lägger du det i riktiga minnet eller fake minnet? Alltså jag orkar inte med det. Tonåringen, Klara, vad är det in i vårt liv? Det var så bra innan. Hey, stay fake. Stay fake. Inte längre stay safe. Stay fake. Jag tycker att min kaffe blev lite stark, om jag ska veta. Varför är din tunga helt blå? Vad har du nu ätit som en tonåring? De här klubbarna. Klubba. Som du är hemma. En blå klubba. Det brukar du också ha till höra. Visa tungan. Smakar den här chokladen. Fejkchoklad. Jag smakar humla. Alltså vet du vad det roliga är? Det här är äkta choklad. Alltså, Aj. Det är hon ju. Det är hon som...
Sluta säga att jag är Kasta mig under bussen. Alltså ska vi vara helt ärliga. Av alla här, Det här är äkta. Så John, den kan av vara. alla här så är jag nog mest äkta. Av alla här, då är det jag du menar. Ja, av alla oss tre så är det nog jag som är mest äkta. Nej. Nej. Eller hur? Har du en autenticitetsstämpel? Bara vegan. Alltså vad pratar du för språk? Nej, men det är äkta Svenska. språk. Så nu då. Okej, men vet du vad? Jag tänker inte tredje jula om du ska mobba mig. Och Vad sa du? Jag tänker inte tredje jula om du ska mobba mig. Då går jag hem. Du är också så här att vi bara... Vad är det för jävla mobbing? Jätteelakt. Ja, nu väntar vi bara på Nu får du maten. ta av det offer. Ja, John, vill du testa ännu en fejkgrej som humlan har? Fejkpudding. Ja. Ja, men den var faktiskt god. Men det är mer för det är fika mango. Det är typ mango för det. Den var ju god. Jag är säker på detta. Den var god. Jag är säker på att det är äkta. Nej, men mahalo är fejk. Förlåt. Men va? Det är fejk. Det är inte riktig mango. Jag älskar dock deras sallad knivsöder, den jag har valt. Den är jättegod, men mangon är ju fejk. Ja, de har mango på det. Ja, det är inte alls gott. Fan, Men det är i gott. Sverige har vi inte färsk bra mango. Men jag gillade den. Alltså den här salladen som sagt, den är faktiskt jättegod. Oj, hjälp. Trots fake kyckling. Den är god. Så du borde gilla den här humlan. Allt är fake. Jag gillar inte fejk. Ja. Jag gillar bara the Man real gillar deal. Man gillar inte det man är. Nej, man gillar inte det man är. Alltså vet ni vad? Jag går hem nu. Alltså- Boom. Inte ring nu. Säg nu ärligt. Säg nu ärligt, vad ska hon säga? Ja, nu ska vi säga det. Humlan pistolhotar oss och så säger hon att vi måste säga måste nummer 1. Men vi alla vet ju. Håll en kniv mot honom också. Nu säger du. Och nu är vi hemma och eftersom det regnar så kände jag så här. Vad gör man när det regnar? Jo, man kollar på film, man bebisgosar och man bakar. Så John har fått bestämma, han älskar när jag bakar sockerkaka, så det ska jag göra nu. Så jag har ställt fram allt här. Så vi svirar ihop en sockerkaka och sen tänkte jag och humlan göra det här med lilla Ivy. Vi ska ta hennes fotavtryck och handavtryck och sen ska vi försöka kolla på en film och bara mysa. Men först sockerkaka. Jag önskar att ni kände doften här hemma nu, så här nybakat sockerkaka. Åh fy fan vad gott. Åh fy fan vad gott. Just det, jag vill också säga det. Det är så många av er som har frågat om mina andnings-BH:ar. Jag köpte de här på H&M. Så jag beställde faktiskt dem från hemsidan. Så in och beställ där. Och jag har stått medium i dem och jag har ändå ganska stora tuttar och det funkar. Jag har även large i några och large och medium funkar. Men har ni större tuttar än mig så funkar absolut large också. Men ja, sockerkaka. Åh fy fan, allt är lika bra. Ni har smakat sockerkakan. Men jag såg att någon har varit. En liten mus har varit där och det är jag. Ja men precis, den var jättegod. Jag tar en liten till där. Oj. Nej, Jag måste jättehög värme. ja, jag skulle gå och duscha och John skulle sköta det. Men vad jag vet så sitter John här. Gå du och duscha så tar jag barnen och lagar mat. Du får lägga och titta på din film. Ja, för John du är totalt värdelös. Ge mig mitt barn. Akta barnen. Nej men här är kött, det är köttbullar och här är våra humlar. Nu blev jag inte bara barnflicka, nu blev jag även Måste vara med sin far. fru också. Okej lilla Ivy, du ser livrädd ut. Det är dags. Det är dags för, kolla nu, bläcket. Att sätta foten där och sen foten här. Är du redo? Ja! Älskling, nu kör vi. Du ska digga gå. Okej, nu kör vi. Vilken fot? Vilken fot? Spelar ingen roll, bara det är någon fot. Jag kör höger. Tryck den på henne så att den kan. Vad gör du nu? 1, 2, 3. Men fort ner i mangon. Fort ner nu. Oj, vilken gullig näbbdar.
kissar hon eller bajsar hon. Ja, det förstår jag också. Det är helt varmt i blöjan. Men jag tänker, varför ser det ut som att hon har storlek 39 på foten? Det blir en stor tjej tror jag. Tack. Hon är en lång tjej. Jo, tack. Långa ben. Men okej, ska vi köra handen? Fast Ja. handen blir nog svårt tror jag. Nej, men jag tror att det går. Jag tror inte det. Det är bara att man blir lite svart. Man sköljer Vet du bara. vad? Vi tar andra foten. Och så stampar ner igen. 1, 2 och 3. Ja! Oj, vad gulliga. Bussiga. Så nu tvättar vi av fötterna innan det är svart färg. Kolla vad gullig. Han skriver bara under att hon inte ska skaffa kille förrän hon är 30. Kan du gå härifrån? Nu börjar jag hoppas att du har svart på bröstet. Det är från Klara. Nej, nej. Nej, men nej. Det är hår, säger han. Det är hår. Försöka leka man. Ett bad. Han försöker leka man nu. Det är hår. Det är hår. Det är sådär 4 små krulor. Ja, nu blir det bad. Och vi har ju faktiskt badat henne en gång innan. Men hon tyckte att det blev lite kallt när hon väl gick upp. Så badet var okej. Det var bara att hon tyckte att det liksom, efteråt så blev det lite kyligt när man skulle ta handduken runt. Så nu har jag värmt en värmekudde och så lägger jag den i hennes handduk så den är varm och redo. Det blev en liten andningspaus här direkt efter handduken. Kanske helt perfekt. Alltså hon verkar gilla det här. Jag tyckte också det. Men alltså vet ni vad, med det här sagt så säger jag faktiskt tack och hej för oss idag. Du har lovat de här att du skulle visa hur du bäddar din vagn. Oh my god, men okej, vet ni vad? Vet ni vad, jag lovar att göra det i nästa vlogg. Då lovar jag det. Ni har Pinky mitt ord. promise. Pinky swear. Pinky swear. Okej. Jag lovar. Nästa vlogg så glöm inte att titta då heller. Vi ses snart igen och glöm nu inte min kod hos Nordic Feel. Och passa på nu om ni verkligen vill ha något nice. Och de här produkterna jag rekommenderar är verkligen fucking notch, eller hur John? Crème de la crème. Exakt så. Vet ni vad, vi ses snart igen. Hej då! Hej då!